Hej och välkomna till Vargstigen Orrliden. Vi står här med strålande utsikt ut mot orörd natur. Vi har superfint sydvästläge på altanen. Och vi har 3 sovrum, 2 badrum, bastu och braskamin. En väldigt social och trevlig nedervåning med storstugan och köket. Och framförallt här har du bostadsrätt i en del av ett parhus. Så att du både generös parkeringsytor men också uteplats och tomt. Och här finns det också möjlighet att bygga eller få till ett eget riktigt skotergarageförråd också. Häng med på visning! På ett strålande Orrliden och Vargstigen befinner vi oss idag. Vi är i Tandådalen-Hundfjället på Orrliden som sen också bortåt dit övergår till Salbäcksheden. Här är du precis i inloppet vid krokarna kring längdskidspår, skoterleder och gångvägar och bostadsvägar in lite överallt. Väldigt trevligt område. Framförallt ligger du ganska högt beläget med pisterna och Lindvallen och Hundfjällets anläggning neråt. Bostaden vi ska kika på idag är en bostadsrätt i parhus, Vargstigen 3A. Och det är den här delen av huset. Och då har man sin parkeringsplats och det häråt. Vi har sen, när vi går igenom det här huset, en helt magisk baksida och altan. Som jag faktiskt nästan vill visa er direkt här. Vi har halldel häråt med kapp- och skohylla, garderob, torkskåp. Duschdel här med bastu, nygjort, separat toalett däråt. Vi har storstugan in här med matplatsdel, soffdel, braskamin häråt. Vi har bröstpanel och väv, tapet på väggarna. Trägolv på den här delen och vinylmatta häråt. Vi har idag 3 sovrum, 2 badrum och här ut sen har vi bland det finaste jag vet med Orrliden. Och det är ju att du har den här naturen, du har höjden, du har solläget. Och det syns inte supertydligt här, men mellan tallarna här så ser vi också fjället, berget så att säga. Vi har närmsta granne åt det här hållet, häråt. Och grannen som bor i andra delen av parhuset har ju den delen och det är lite insynsskydd däremellan. Tomterna går ändå en bra bit ut här och precis däråt sen har man skoterleden. Pratar vi solläge så har vi öst i den riktningen, morgonsol på entrésidan, söder här och väst häråt. Det här spelas in i klockan 4 och då har ni solen där, så solnedgången blir häråt. Vi har nybytta fönster i föreningen. Fasaden har målningsbehov. Och här står föreningen för färgen och du som ägare målar själv. Vänder jag mig häråt sen så har vi köksdelen med spis, ugn, diskmaskin, kylfrys där. Vi har laminatbänkskiva och rostfri del och kakel ovan bänk. Vi kikar in sovrummet. Rummet ska jag säga, vi har ju 2 här. Men då har vi ett lite större, det största har vi på övre plan. 140 säng med 2 garderober. Vill man ha en större säng, ja då får man bara byta bort garderoberna häråt. Här har vi vinylmatta på golv, målad väv på väggarna och träpanel i tak.
Här är vi i riktning mot entrésidan. Vi har det andra sovrummet här med familjesäng. 2+1 bäddar. I samma riktning som det andra. Här har vi vinylmatta, väv på väggarna och en garderob däråt. Innan vi går upp ska jag också visa badrummen här. Då har vi separat toalettdel här. Nyinlagd plastmatta på golv, väv på väggarna. Här har vi WC, varmvattenberedare. Vissa sätter också toppmatad tvättmaskin, antingen här eller i duschdelen. Nyrenoverad duschdel här. Med bastu. Vi har plats för ungefär 4 personer i bastudelen här. Ganska bra med plats här. För att kompensera att man gjorde bastu utav förrådsdelen där, så har den här bostaden ett skidförråd vid gaveln som vi ska kika på. Det är väldigt trevlig takhöjd i storstugan i och med att du har den här rymden upp till plan 2 här. Här har vi ett till master bedroom in här. Och en sovalkov / gör till förvaring. Någon kanske hellre vill ha en liten tv och soffa här. Det här utrymmet går verkligen att anpassa, skulle jag säga, utifrån hur man själv vill ha det och behöver det. Kanske vill man åt mer förvaring istället för bäddar, ja men då gör man det. Ja, nej men verkligen flexibelt att anpassa så som man själv önskar. Det är vinylmatta på golv här, målad väv och tapet på väggarna. Jättefin utsikt hitåt. Äkta träpanel i tak. Här har vi också förvaringsdel och plats häråt. Vi tar oss in till badrum nummer 2 med toalett, förvaringsskåp, ispegelskåp och dusch in häråt. Otroligt bra med 2 toaletter, och vill man dessutom också maximera bäddarna här så är det väldigt uppskattat. Här ser ni vi över storstugan och vi tar oss ner. Vin från storstugan bakom tvn.
innan vi tar oss ut igen där vi ska kolla på skidförrådet. Här sen har vi förrådsdel för ved, skidor, dynor, vad man än kan tänkas önska och vill ha här. Sen får man ju också, enligt föreningens stadgar, bygga separata större förråd om man vill också. Och använda till exempel de bygglovsbefriande reglerna om attefallare och friggebod. Helt magisk beteckning här av mossa, ljung och blåbär lite längre bort. Och det är ett helt magiskt solläge här. Och det ligger helt orört framför dig, helt utan insyn. Det här är verkligen ett otroligt läge både sommar och vinter. Och jag skulle säga att Orrliden och Vargstigen definitivt är för dig som vill bruka och använda din stuga året om. Och det är lättskött, det finns inga gräsmattor, inget sånt att sköta om. Men du har ändå grönska och djungeln och naturen och det här utan att det känns kallt också. Man kommer in på området Vargstigen däråt. Och bara några hus bort där så är det återvändsgata. Vargstigen 3A, Orrliden. Stort tack för att vara med på den här visningen. Som alltid finns det mer information, skriftlig rumsbeskrivning och bilder i annonsen.